Hej allihopa, det är Sean här. Här sitter jag och mumsar på min diet cake. Kristin, vill du komma och säga hej till alla mina följare? Men i alla fall, Julie hängde på varenda kille. Men ingen vill ha med henne att göra. Det är så jävla synd om henne. Ja, men nu bara uppmärksam med hela tiden. Och jag är hennes nästa offer. Ja, idag har jag i alla fall på mig en tröja. Den är sydd. Sean, kom och ligg med mig. Men vadå, är ni ihop eller? Vad så jävla jobbig! Alltså, hon är ingen stil med Kristin. Jag väcker henne. Nej! Hon ska göra sina plikter. Jag bekänt är bekänt. Och hon är en hora! Ja, det är sant. För mig är det sovrummet jag ska se på hora. Du tänker på ditt rykte. Folk pratar faktiskt. Folk pratar alltid, men det betyder inte att det är sant. Du har till rummet så kommer jag snart. Fan vad nice, ska jag få lite...